Ja, då är vi på Team Sport igen med skoprovning. Kempa skor har vi provat med den nya A-truppen. Och vi sitter här med Erik Larholm, ny tränare för LOK. Linköpings handbollspublik känner vi sedan förra året som damernas tränare. För de som inte känner dig, Erik, kan du berätta lite om dig själv? Ja, jag är 28 år gammal. Bor sedan drygt ett år tillbaks i Linköping. Och är från Göteborg från början. Alltid varit handbollsintresserad. Mer eller mindre. Det blev mer till slut, framförallt i tonåren växte det intresset. Och sen så blev jag spelare, tränare, domare och alltihop. Tillsammans med flytten till Linköping så beslöt man att köra tränarlässigt fullt ut. Och det gav resultat snabbare än jag hade trott. Så det här hade jag hoppats på inom 3-4-5 år kanske. Men nu gick det på ett år efter damerna här. Och det är jättekul. Så där ligger det. Vad fick dig till Linköping då? Kombinationen framförallt min sambo, Johanna, som jag bodde med i Stockholm ett år, men som ville hem och plugga och längta hem och sådär. Så då fanns det bostad, det krångligt i Stockholm, dyrt. Jag har inget riktigt som bambel längre. Och jag fick inte de lagerbjudanden jag hade hoppats på där. Jag var ju utruppen i Skur, jag var där i 4 år och hade plats på ett A-laget. Men då sa de, nej, vill vänta något år. Så jag tänkte, nej, nu får de... Det får nog. Jag hade lite tålamod längre att vänta. Nu dök jag upp med en heltidstjänst då, som är intressant. Att jobba med handboll. Visserligen på olika sätt, men ändå. Mm. Och dessutom ta ett A-lag på första gången. Där det var lite mer tryck och sådär. Och nu efterhand så är det väl bra liksom att jag har fått träna ett år. Med lite mindre tryck. För att nu då, när det är kanske 3 gånger så mycket folk på läktaren och tidningen varje dag och sådana här saker. Så det var väldigt härligt, härligt. Och nu i dagarna har du tagit ut den första LOK-truppen. Ja, i helgen så blev det klart. Yeah. Jättesvårt, många duktiga spelare och många som har tränat jättebra under våren när vi var 23-24 kanske. Till slut när jag var klar med truppen så kände jag att det är så här det ska vara. Det var inte egentligen svårt längre. Men det är ett par framförallt som har varit svårt talande som har mött ut för att vara med längre. Det vill unna mig ingen liksom. Nej, det är så är det i alla fall. Om vi tittar på truppen då, vi börjar bakifrån, målvakterna. Vilka har du tagit ut som målvakter i årets LOK-trupp? Jag har tagit ut Andreas Näsman och Fredrik Robak, Jaffar, vad han nu heter efter. Det kanske du vet. Ja, vi tar Jaffar. Ja. Och Robak går in då som, han var borta några år ifrån hetluften, ja. Men kommer in som en rutinerad kille. Ja, han är lika gammal som jag själv, 28 år och har spelat förut för några år sedan. På en skaplig nivå jag förstår, jag har hållit igång lite grann sådär, men nu vill han med mig igen köra och det ser vi som jättepositivt eftersom det är en annan typ av målvakt jämfört med Andreas och Jaffar. Och det ser vi ju sen på träningen, det är ju stängt totalt emellan på 6 meter skott. Och det kommer nog bli lite mer 6 meter skott att ta i år, så det ser vi det som positivt. Ja, det blir spännande, mycket spännande. Om vi går ner på vänstersexan, vilka har du tagit ut som vänstersexan? Jag har tagit ut Niklas Fredriksson, Tobias Binde och Ted och Tej. Högeröskande egentligen alla tre. Ja, egentligen de är... Ja. Tobias Bindo, ung kille som får chansen igen här i A-truppen. Ja, han står ju på tillväxt i och för sig, men lite mer fys och sådär på honom och lite ändå tuffare. Så då ligger han nosade bak, för så långt bak är det inte faktiskt. Det är ganska nära ändå. Och de andra två har ju viss tid nu. Ted gjorde väldigt mycket mål förra året. Det är alltid bra målskyttar. Niklas kan tillföra lite grann bakåt. Halvback centerroller också. 1-2 kanske och sådär. När vi ska spela lite offensivare i år. Så att jag tycker att det kompletterar varandra ganska bra. Och alla är bra på att göra mål också. Vänsternian? Ja, 9-meters spelarna generellt är inte exakt uppdelade där än. De som är vänsternia, Oskar är vänsternia. Oskar Liljegren, han är vänsternia. Han kommer att spela så jättemycket annat.
utgångsläget. Övrigt så får framtiden egentligen visa. Just vänster nio, det är några namn som är Dejan, Dimic, Adam Lönn nu framförallt de som kanske tilltänkta som vänster nio. Adam Lönn tar steget alltså från juniorspel in till seniorspel för första gången direkt så här. Ja, nu är han med från början. Ja. Och Adam är med för att han tillför något redan nu och för att han är duktig på att träna. Och jag vill bygga något på sikt och då vill det gäller att ha med folk som tränar då och sätta den kulturen. Han hade han inte varit lika bra på att träna så hade inte alls helt annat med. Men nu är han inte så bra på att träna, då är han helt bra för mig. Spelfördelare i 9 meters uppställningen. Har vi några sådana? Kalle Andersson är ju tilltänkt att vara lite mer mittne i år, ganska mycket mer. Han vill det själv och jag ser honom som mittne på sikt också. Jag tror att det kan vara bra. Lära sig av Ludde som är Ludvig Svantesson som är äldre och har varit med många år och på sikt ta över hans roll. Så kan man ju bli bättre i Ludde också. Den dagen kanske kommer, kanske inte kommer. Så att Kalle och Ludvig och så är det Kristoffer Björn också. Och Kalle och Kristoffer är två helt olika typer. Kristoffer är ju snabb i tanke, snabba skott, snabb speedig. Medan Kalle är tyngre. Han har fortfarande speltid och samlade mitt segment. Kan hålla ner, sluta försvara och så vidare. Och Ludvig är väl lite av varje. Framförallt kan det vara med sin rutin. Om man tittar upp på höger sidan på 9 meters uppställningen. Marcus Karlsson som spelade förra året på hösten är skadad. Han har varit skadad länge. Han är inte väg tillbaka, så han har börjat göra lite träningspass med oss. Han är höger nia. Sen har vi de andra som jag nämnt hittills på 9 meter kommer säkert att spela höger nia. Men så har vi vänstern spelare på David Lovén som inte har varit med heller på stort sett någonting tidigare, jag förstår. Förra året gjorde han nog inte någon där träning. Så han var med på våren nu och visar att han verkligen har här att göra. Och tränar otroligt bra. Kanske bäst av allihop. Med att alltid ge sitt yttersta. Och det är värt mycket. Ja. Nere på högerkanten? Ja, det är Oskar Forssell och Erik Nyberg. Ja. Samma som förra året. De ser jag mycket i. De är unga båda två och kan bli ännu bättre. Och fin spänst och bra variation i avslutet. Jag behöver jobba lite mer på konsekvensen. Bara i skyttet och sådär. Försvarsarbete. Men det ska bli kul att följa deras utveckling. För det tror jag mycket på. Och sen har vi mittsexorna. Just det, mittsex. Där hade vi först 3 mittsexor och jag vill ha 3 mittsexor med min trupp. Så det var inte det så mycket att snacka om. Samtidigt så är det så, det är väl den enda positionen där det är yngst spelare också. Och så där, och ingen självklar etta kanske. Marcus Karlsson som var skadad förra året, Konrad har varit småskadad och så där, så det var svårt. Vi sökte ett nyförvärv i början, hittade inget och så hittade vi till slut den killen från Norrköping. Har det ramlat in? Som jag hoppas kan sportsligt är han kvalificerad, men sen ska det lösa sig med att, i och med att han bor i Norrköping och sådär också. Ska lösa sig med lite andra detaljer och sådär. Men han kom med Sebastian Storm heter han, från Hultik. Jag tror att det löser sig. Och sen så är Magnus Nyberg med och Marcus Karlsson. Så det är de. Då har vi också lite kompletterat varandra lite grann. Alltså. Spännande trupp. Det är lite, rätt mycket nytt i en ganska unga killar som är med. Ska få för sig ordentligt. Det blir spännande att se framöver. Vad väntar framöver för LHK? Hur ser upplägget ut framöver nu? Vi har börjat snart avsluta försäsongen nästan. Kanske kommer det in lite träningsmatcher så småningom. Ja, det är faktiskt en vecka kvar tills första matchen. Vi börjar med nu träna lite grann i veckan, eller vi har ju tränat en vecka. Vi har gjort lite tester och sådär, så nu är det ordentligt med styrka och handboll och sådär igen. Och så ska vi ha en träningslördag med 2 pass på lördag och lite teori och sådana saker. Så har vi träningsmatch mot Mantorp nästa måndag, träningar i veckan därefter. Sen åker vi på turnering på Lidingö, spelar 4 matcher, 2x30. Sen en träningsvecka igen, sen ska vi åka till Katrineholm och spela mot Lidingö, så blir inte träningsläget där. Sen ska vi möta IVH Västerås den 8 september i Borthallen. Och sen har vi Mantorp någon gång till. Och LIF Blå ska vi spela mot också. Sen om det blir hemma eller borta, det får vi se. Eller båda. Så det finns mycket roligt att se fram emot för alla handbollssugna nu då? Efter det blir nog minst en 3 hemmamatcher i alla fall. Ja, det blir jättespännande. Kul. Sen kan vi åka till Mantorp också, men nu spelar mot dem där. Ja, visst. Det är inte långt. Härligt. Bra, Erik. Tack så mycket. Ja, tack.